Dahlén. Och sen på buss 238 därifrån till Baggeby. Sen den nya Niggebanan till Ropsten. Och sen så tar vi Cityterminalen bussen. Så tar vi bussen till Cityterminalen. Och sen springer vi till centrum. Vi tar bussen till Hötorget. Vi tar tunnelbanan till Cityterminalen, till T-centralen. Och sen tar vi, sen springer vi till tåget som går 17.34 och filmar den när den avgår. Och vi väntar på väg hit! Hej, tja! Är det något som är orsakat strömavbrott eller är det på att kasta ut saker och ting och ut och råka paja sönder och saker? För det är nämligen en prock. Det är nämligen ett prock som har gått sönder i tunneln. Är någon av oss ute? Ingen av den här vagnen, nej! Okej, ingen av den här vagnen. Vi kan först åka Björn och Frönt bil! Ah! Nu kör vi! Next stop, Axelsberg. Interchange station for the T13.